Alla egenskaper är bra. Allt det människor är bra. Det är värderingarna av det som är problemet, ingenting annat. Och när jag inte värderar utan säger, jaha, jo då, så får den person jag möter, då är den okej. Precis som den är. Därför att jag känner det i min mage. Och som ni vet så kommunicerar vi mest med våra kroppar. Och kropparna är instrumentet för våra känslor. Och när jag känner att, ja, så är det mysigt att vara med mig. Och när det är mysigt att vara med mig, då tycker jag att det är mysigt att vara med den. Och när den tycker att det är mysigt att vara med mig så blir det ännu mer så. Så går det jättesnabbt. Så därför är min strategi att alltid ta ansvar för mina egna projiceringar. Om jag går in i ett företag till exempel, så jag skulle aldrig komma på tanken att säga, nej, de här på det här företaget är svåra. Det finns inte. Det sitter i mig om jag ska lyckas eller inte. Och jag tar alltid ansvar för mina känslor i förhållande till en annan person eller till en grupp. Och jag är övertygad om att det inte finns några grupper som jag inte kan få med mig, förutsatt att de vill vara där. För det handlar om den som leder. Om den som leder tycker om de människor som är på plats, känslomässigt samt i sig själv, så gillar de att vara där. Och det är grundlagen i ledarskap, att tycka om folk. Och gör man inte det så ser man till att göra det. Och det lär ut till andra ledare hur man gör och hur man vaskar fram guldet. När ledaren utvecklas och hittar delar i sig själv så utvecklas hela gruppen. Och därför jobbar jag ofta bara med ledaren, även om det är ett stort företag. För när den tycker om den här delen av sig själv och den där och den där och den där, så gillar han Betta i receptionen, Petter på kontoret, han på vaktmästeriet. Därför att vi löser det i ledaren. Och då finns det inga lådor öppna. Och då blir de fria att traska fritt till sina olika positioner. Har ni något som ni skulle vilja lösa eller? Nej. Det känns bra. Och det gör ingenting. Men ni kan kolla, finns det några sådana där som ni har, tycker liksom, åh gud, den där människan är ju helt fantastisk. Och den där, han borde ju liksom, ja inte vet jag, skärpa till sig lite. Har ni några sådana? Det som är ju så bra med att ha dem, det är att man kan få lite dimridåer till målet. Så om man då har, du vet, Bertil, som jag blir så oerhört irriterad på. Ja, Bertil vill jag inte vara med längre, han ringer hela tiden. Och så Anna, ja, jag förstår inte, hon borde ju skärpas liksom. Eller hon är ju så himla fin och jag är så himla ful. Ja, då lägger jag ju de här signalerna åt det där hållet. Och så säger jag samtidigt, jag fattar inte varför inte jag lyckas med mitt företag. Men då har jag också lagt ut mitt fokus på någonting annat än det som jag egentligen längtar efter att uppnå. Den där då, vad är det här för en kille som står här framför? Han är rätt cool. Ja, han är cool. Vad är det som är så häftigt med det då? Han är stark, han är stabil. Han är... Han är kompis med den där jäveln. Mm. Vad roligt. På ett sjukt sätt, förlåt men... Mm. De har någonting... De behöver varandra på något sätt. Hur länge ska de hålla på och stå på varsin position då? Ja, det var en bra fråga. Hur länge? En timme eller tre dagar? Eller? Så när du säger så här, det här har hållit på jävligt många år. Länge det här, osäkerhet och den här jävla... Mm. Så då är det långt och svårt liksom? Ja, det har hållit på för länge. Ja. Det är dags att ta farväl kanske. Jag vet Nej, inte. Ja, men vad är det han är så himla bra på? Nej, inte han. Mm. Den där. Ska du ta farväl av honom? Ja, på ett sätt. Jaha. Mm-hmm. Den här, för han har osäkerhet. Han är, han är... Så man får inte finnas om man är osäker. Hur många är det som är osäkra här inne? Så, de verkar sitta kvar.
Okej, du menar så? Ja, så man får finnas alltså. Okej, det här var ett nytt sätt att tänka på. Ja, hoppsan hejsan. Jag får vara osäker. Mm. Så han får alltså... Jag får finnas. Jaha, så du menar att jag ska... Så han får finnas fast han är osäker? Du skulle väl säkert vilja att jag tog ihop de här två. Ja, kan ju vara bra. Känns det som? Ja, vad vill du då? Men om inte du vill så tycker jag inte du ska göra det. Jag har aldrig tänkt så. Nej, det är väl därför du är här. Mm. Konstigt, om du bara tänker att de får växa liksom, låt dem bli större bara två. Och så bara... Där och här? Ja, bara två. Ta ett djup ett tag så växer de. Mm. Där ser man. Ja. Mm. De har väntat länge liksom. Jag känner mig ganska liten. Ja, tänk att det gör ingenting. Nej, men det är jag. Vad är det som är så himla häftigt med den här killen här framme? Vad är han bra på, förutom att vara cool? Han är godhjärtad. Mm, mera. Han är snäll, han är omtänksam, han bryr sig om. Han, han brinner för att ge så mycket. Mm. Okej, okay. Vad härligt. Hur känns det? Känns bra. Ja, vad är den där killen då? Vad är det som är så himla häftigt med honom? Han verkar lång. Ja, de är långa båda två. Det var svårt att inte låta det bli stort här. Nej, när du det har väl tryckt på länge kan man säga. Han är lite jobbig. Mm. Är svårt att inte säga. Han är jobbig, jävel, irriterande. Mm. Vad är utmanande. Han så? Han vill testa på något sätt. Jag vet inte vad han är ute efter. Mm. Han vill liksom se om jag står pall eller vad fan det är. Något sånt får jag en känsla av. Ja. Men det verkar... Du fick mig att inte tänka... Det går inte att tänka lite negativt just nu. Nej. Det blir som positivt på något sätt. När ja. När det var, man fick vara osäker. Man fick vara irriterad. Man fick vara... Det blev, allting blev sådär. Mm. Det blev så... Han är rätt okej alltså. Ja. Hur känns det då? Det känns bra. Ja. Vad tycker han om dig? Han tycker bra om mig. Ja, hoppsan. Vad skulle hända om de där två killarna kom ihop sig liksom? Hur länge ska du hålla isär dem om jag säger så? Man kan ju hålla på hur länge som helst. Folk börjar bli trött här nu. Ska det bli en Big Bang kanske? Ja, precis. Mm. Ja. Ska jag... Jag tror faktiskt han är lite redan här. Ja, ser ni dem? Får ni en känsla av att de är här? Visst är det härligt va? Ja. Ja. Men nu har de gått ihop sig här. Ja. Hur känns det då? Men det är fortfarande två. Ja. Gillar du det? Ja, faktiskt. Mm-hmm. Om du låter dem bli en polkagris och så bara... Sådär. Oj, vad gott. Ja. Och så skakar man det lite grann så det blir liksom lite här blandat så. Du vet, ettor och nollor kan ju bli hur mycket som helst. Eller hur? Alltså, eller 1 + 1 kanske blir 24 000 eller någonting. Skaka på dem. Mm. Hur känns det? Så att de blir helt, det blir en eller? Ja. Går det? Får man ha så kul? Det blir lite vibrationer bara just nu. Ja. Man ser hur de skakar, vibrationer. Mm. Hur känns det i kroppen? Det känns bra. Mm. Om du tar och gör dig själv lite större så att de ryms. Eller den ryms. Går det? Okej. Okay. Oh, okay. Hur känns det? Mäktigt. Ja, roligt. Väx lite mer också. Man kan få bli hur stor som helst. Ännu mer? Ja. Jag tyckte inte tog i tillräckligt. Du behöver inte vara omtänksam om mig. Jag är klar med. Bra. Vi är samma. Ja, visst är det roligt? Ja. Hur länge tänkte de ha dem utanför det? Inte länge till. Nej. Hur känns det? Det känns bra. Ja. Det var en klockren... Jag blev så fast för det där.
att man får vara osäker, att man får vara irriterad, man får vara, det blev som ett, alltihop blev som ett på något sätt. Det blev så självklart på något sätt. Ja, vad härligt. Tack. Tack själv. Tack så mycket. Vad roligt.